Ja, ik kan göra... Så, jag får göra Mushroom Kingdom. Ja. On the way! Okej, ska Mushroom Kingdom vara? Jag vet inte. Och sen. Att för backan och sen. Så gång man så man like woo! It's do spektakulärt bara wow. Wow. Come on. Här är det. Här är det. Oh. Då kör man like la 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 igen. Ja, och så kör man på en backa och så bara wow. Ja. Wow. Wow. Ja. Wow. Så här är det, ja. Och så akkurat tar jag en sån dramatisk sanger eller så står det. Nej, jag kan kipa det. Ja, oj vattnet. Ja, Mushroom Atlantis. Åh! Vinter ikke? Shit! Nej, det är Nu är det kvar. Jag skryter det. Okej, slit i oss nu. det var awesome. Så är det på mig då. Oh ja, Alltså? Lägger sig bara nu. ja. Ja, men nu passar det skärmen Esbern. Du går på tattvi. Damn it! Jag kan inte Jimmy i slå. No. Just say it. Åh! Det är så högt, är det inte? Mm. Nej. Nej, helt det. Ja. Nej, det är det inte. Smokeface. Smokeface. Det är gott mycket. Åh nej. Jag ber oss en miss. Vi borde få sova, men denna gång det är vatten. Nothing catches. Oj, inte för det hända. Almost. Du jinxar jag också en bant nu. Ja, quit, säg det. Dun dun dun. Det är det. Jinx, bring it on. Ja, bring it on. Bring it on. Och jag ska det görs det så. Boxen. Mm. Jag kör. Jag vet inte vad slö jag ska köra. Det är så är bara random. Bara random, ja. Jag visste annars vilken snack vad du har. Och jag har 4 kvar. No. Det är ett kackpass här i. Ja, det är så. Kanske. Kanske. Nej. Vad jätters. Hade en stor kackpass. Nej, jag skulle ha plats för så. Nej. Smokeface. Precis. Vad grusar det? Hello. Han vill mer åka Atlantic. Vad åker? Wait. What the hell, bro? Kan Du välkomna till Mushroom City. Han knockade dig. Han offrar för åka goar. Jag ser först Mushroom King, the Mushroom City like så. Det är Shroomville. Shroomville. It Han will offrar shroom för att allt är bättre. forever. Passar inte svampar, va? Det är väl gott. Oh. Ow! Ow, man! What the hell, man? Young man, there's no need to feel down. I said, young man. Är det imsk så högt där för dig, snö? Ser det ut så? Ja, det visste jag. Det passar släck jag i hela lugas. Kanske du? Ja, jag är shit det. Jag har 4 tillsammans ett. Här är det här är några pillagers och flying German. Ja, jag shot den där creeper. Visst du flyttas inte. Teamwork, he's down. Oh shit! Anna creeper. Jag har alltid rakt det till. Jag vet inte, rakt med skos.
Eller var det skjelett? Jeg halte det var skjelett. Hei da. Ja, fan nu är yeah! Strike! Yeah, right. Nej, då var det väck. Feeling. Och så heter jag Cribber! Åh, jag lagt inte koppen! Är det aspa standard att snipa? Känns som jag kan räga till. Fan. Be a bro. Ja, som bara lämnar upp det och... Ja, till tog Levi, till tog rolla. Fett. Standard att snipa. Wow! What the heck? Datt ner i ett hål. Hur jag ser nu? Han har virt, Levi! Jag kan kanske inte välja för det här är en fackla nu. Det var slava. Ja, ja. Vad säger jag med? Hello, Cribber. Så. Vi klarar att dräpa the pillagers. Ja. Vad ska jag ta för tjänare? Celebrations! Da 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 da. Ah, skit för mycket. Celebrate good times, come on! Hup! Ja, just det där. Okej. Welcome to Shroomwheel. Shroomwheel. Jag vill köra vid våra Facebook. Hey Gary, it's kanske Facebook. Nej, det Är det kan man inte säga Facebook? Ja. Facebook Shroomwheel? Nej. Yeah. What is it? What is it? Okay. Facebook? Ja, jag ska äta. Nej. Ja, nej. Det är små videor jag hade en paus. Jag får äta. Ja, kan man inte stå först? Jag är lunchperiod. Jag sitter med här att äta. Nej, att äta. Okej. Jag klarar på att få ett pleasant surprise. Ja, ja. Hallå! Deja vu! No. Välkomna fan. Tack! Delicious chicken. Ja, men. Hallå! Cat. Oh! Wow! Kvätte, här står det ju. Wow! Shrine of Octopi! Yay! Nu kan bara pillfulla skyddsbanor så att... Löjn också ongen in nu. Akkurat. Den har gärna to så snack vi gifter in ju permitten, va? Åh! Jätten. Eller det du kvätta hålet jag då. I helt. Alltså att att vi får om man lägger till obsidian och så säger jag like wow, här är gott där så får det bara över och tycka och säga obsidian och så wow, helle här är det gott och så knappen chime out och vad gör en pitch där för så att låg gott någon som jag är finch ja och så att vi ska nörklo. Ja. Smart Laboratory. Da bueno. Smart Brary. I ständigt skulle jag oj. It makes me confused. Du ska läsa lugga. Oh, don't be sad. Oh. Yay! Esbern. Nice.
Du bluffar mig! Åh, yes, thank you! Yay! Tusen tack för det, Levi! Ej. Ej! Ja. L! Ja, men åh! Damn. Ja, så kan jag bara resten av mushroom. Mushroom. Och ja. Och bara. Då ska vi här. Då ska vi här. Då ska vi här. Då ska vi här. Like branded German. At your service. Just doesn't make any sense. Just doesn't make any sense. Okay, hadde vi etter skal få etter obsidian and stuff and the likes? Så man heter också diamant pickaxe within magic pocket. Yeah, on the magic pocket. Yeah, we've got magic pocket. Kan Magic pocket! Kan jag länk så? På det. Oj, han är väl där. 4-dimensionella backpack. Damn. Så han är botlazy. Nej, det är ena som inte botlazy John och det är alltså rubies. Akkurat. No. Jag vet inte namn jag stitch ner men här är en message. Kan du se jag ständer dig? Du ska läsa? Jo. Jag vet en tur. Ska man testa det? Ja. Question later, Captain. Nej, ta det med. Åh. I know. Men jag står. Jag sätter det. If you can't feed, then you kill. Esbern sätter, skicka den heter. Jag är så känd, du tog så läsa. Aj! Hej! Damn it! No! What have you done? Uh-oh, det kan på ett gal. Hej. Jag får äta mer. Ja, måla ner hakan. Get away! Ha! Du vill inte göra! No! Oh. Disappeared! What the fuck, man? Bye bye! Oh, skit! Oh. Visst du fast utifrån? Så slide. Oh, skit jag nästan äta. Don't stop me now. Oh, skit. Is that guy? Nom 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 nom. Jag hade Simum en cruel plan. What? Oh, hello. Hello. Nam. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tack för att la mig upp från att vara på landet och det inte i hållna. Simum, det är aftur nu. Nej, första matcher. Vad ska jag Simon? Men han den här guldpyramiden det är inte omnäga. I don't know what you're talking about. What are you talking about? Oh, shit. Alltså, en guldpyramida. Nice. Och
Fra sista parste. Nej? Men det är så ringt vi också. Jag har större problem med luvnacka nu. Hej! Hej! Stresskoppa med det. Nej! No! No! Alltså, vad blir det? Nej! Monitor. Nej! Monitor. Nej! Nej! You're gonna drown! You're gonna drown, yeah, drown. Yeah. Yeah. What? Saved! I like the cake. Åh, det var gott. Ich hätte. Don't shoot them. Don't you touch those cakes. Åh, det var gott. Tack för er, Simon. Du bjägar mig. You owe me. You owe me. Big time. Jag märker att jag ska se det så jag kör eller en explosion. No! I owe you one. Ja, ses. Ja, samma dag. Vem ska chica? Wait, jag tar sig om godbitar med Ja. Alltså, helt to what he for the never very it like that. Vad? Jag vet inte, jag har inte se akkur så öst. Så ta, jag vet inte. I don't get it. Ja. Jag vet Hmm. Men då måste jag att inte högslackar nu. inte. No. We ruined it. Oh. Hey Devi. Hey. Together alone. Hey. Yeah, I'm like a grown up now. You want some? Ja, Levi, helt och du brukar för vinnaren. Jag ska toba. No! No! Forever alone. Forever alone. Okay. What the? Kaså? Yeah. Ta nästa. Oh. Oh, damn it! It's not yeah. Hör du plast? Too bad. Esbern. Här personat nu. Nej, jag du sa där. Where were we? Och det var så. Dun. Now you're gonna drown, you filthy pirate! No, det känns som att se där. Blink, Simon! Blink. No! Yay! Vad heter det? Nej, det var faktiskt mig att du skulle bjärga mig! Too bad. Det är största att säga du. Eller rickar alltid. Jag tänker mig att jag matsvär. That was very smart. Good. En grotkaffe.